Antibiotikaresistens. I den här filmen ska jag prata om vad antibiotikaresistens beror på, hur det uppstår och hur antibiotika faktiskt fungerar. Men för att förstå det här med antibiotikaresistens så måste vi börja med just bakterier. Och då måste man ha lite koll på hur just bakteriens genom eller hur bakteriens arvsmassa fungerar. Och bakterier saknar ju som sagt cellkärnan. Det innebär ju att bakteriens DNA är oskyddat, till skillnad från eukaryoter som har sitt DNA skyddat i en cellkärna. Detta gör att det blir väldigt lätt för bakterien att koda av sitt DNA, vilket gör att det går väldigt snabbt för en bakterie att svara på en förändring i miljön. Det behövs liksom inte kopieras ett mRNA in i en cellkärna som sen ska transporteras ut till ribosomerna och så vidare, utan det går ganska snabbt att koda av. Och detta gör också att det är väldigt lätt att det muterar. Så att på grund av att det saknas en cellkärna så är det oskyddat, och det gör också att mutationshastigheten är mycket högre hos bakterier än hos eukaryoter. Och detta i sin tur gör ju då att det är lätt för bakterier att evolvera nya egenskaper. I och med att du har en högre mutationshastighet så blir det lättare nya egenskaper, eller det blir oftare nya egenskaper. Dessutom så har ju då bakterier DNA i form av så kallade plasmider. Och plasmider då är ju de här små ringformade DNA-snuttarna som bakterier kan ha eller som de faktiskt kan sakna. Och de kan ju ta upp och avge sådana här plasmider genom så kallad transformation, se tidigare film. Bakterier kan också byta plasmider med varandra genom så kallad konjugation. Och de kan också dela dem med hjälp av bakterievirus som kallas för transduktion. Och för att förstå de här och fördjupa sig i de här så kan man titta på min film om patogener. Ett exempel på det här är att man kan mata bakterier med en plasmid som innehåller en gen som gör att bakterien blir självlysande grön. Det här genen kallas för GFP, eller proteinet kallas för GFP, green fluorescent protein, och det är det ni ser uttryckas här för de här bakterierna. Och på grund av att bakterier lätt kan dela arvsmassa med varandra och samt att de muterar lätt, så kan då bakterier väldigt lätt få nya egenskaper, vilket innebär att de evolverar snabbt. De evolverar alltså snabbare än vad komplexa organismer som människan gör. Och det här för oss vidare sen då till antibiotika. Och antibiotika, bara för att klargöra detta, funkar bara på bakterier, inte på virus. Bakterier är levande organismer, det är inte virus. Och antibiotika fungerar så att det förstör bakteriens cellvägg eller stör ut replikationen eller proteinsyntesen hos bakterien. Då är det så att är bakterien grampositiv, det vill säga har en tjock cellvägg, så är det genom att störa ut cellväggen som bakterien bekämpas med antibiotika. Däremot är den gramnegativ så brukar det vara replikationen eller proteinsyntesen som snarare stör ut. Den första antibiotikasorten som vi människor förstod oss på var penicillin. Och penicillin är en mögelsvamp som gärna lever på frukt. Och ser ut som här i den här petriskålen, det gröna här ser vi penicillinet. Och det vi lärde oss av penicillin var att detta hade då antiseptiska, alltså bakteriedödande egenskaper. Och personen som tillskrivs den här upptäckten är Alexander Fleming. Och då är det så att bakterier och till exempel penicillin, de konkurrerar om samma sak. De konkurrerar ju om samma typ av föda. För bakterier lever ju också då på till exempel ruttnande frukt, precis som penicillin gör. Och för att få en liten edge i den här konkurrensen då, så har penicillin utvecklat ett gift som dödar bakterierna. Genom att döda bakterierna då, så får de hela födokällan för sig själva. Och eftersom bakterier lätt muterar så kan det uppstå mutationer som gör bakterien tålig för just det här giftet som penicillinsvampen tillverkar. Så uppstår det då en mutation som gör att bakterien blir tålig, så kommer den här fördelen för penicillinet eller för antibiotikatillverkande svampen att försvinna.
Så de individer då som har fått den här mutationen, som helt slumpmässigt sker, helt naturligt, de kommer att överleva i större utsträckning och kommer spridas och bli vanligare och vanligare. Så det är helt enkelt en fråga om evolution. Så har vi en population med bakterier där en av bakterierna får då den här egenskapen att tåla det här naturligt förekommande giftet som penicillinsvampen tillverkar, så kommer de allra flesta bakterierna som inte har det att dö. Det finns ju några tuffingar kvar. Men de bakterierna eller den bakterien som har fått den här egenskapen, som har muterat och fått den här egenskapen, kommer ju ha en stor fördel, kommer bli vanligare och vanligare och spridas. Och det är så vi har fått antibiotikaresistens. Och när vi har en ökad användning av antibiotika, till exempel genom att vi skriver ut det som läkemedel, så driver det fram resistenta bakterier snabbare än vad som hade skett naturligt. För finns det då det här, blir det här vanligare i bakteriernas miljö, så blir det ännu mer fördelaktigt att ha just den här mutationen. Och om det är så att man har fått en bakterie som är resistent mot en viss form av antibiotika, då brukar man använda sig av en annan typ av antibiotika för att bekämpa just den här bakterien. Men på grund av detta då, men det kan ju, finns ju risk då att det utvecklas resistent även mot den här typen av antibiotika. Och så vidare och så vidare och så vidare. Och till slut så har man testat alla typer av antibiotika mot en bakterie och då har den blivit så kallad multiresistens, när det inte finns någon form av antibiotika som biter på en given bakterie. Och mängden resistenta och multiresistenta ökar runt om i världen. Här ser ni en bild på hur mängden antibiotikaresistent E. coli har ökat i Europa. Ni ser på den ena bilden där, som är tagen från 2005, där har vi stora delar av Europa som fortfarande är grönt, ganska liten andel med antibiotikaresistent E. coli, medan det bara på 5 år ökar något lavinartat. Och riskerna då med multiresistenta bakterier och resistenta bakterier är att lättbotade sjukdomar blir helt plötsligt svåra att bota. Till exempel lunginflammation räknas som en lättbotad sjukdom ifall det är en människa med normalt immunförsvar som får det. Man får en antibiotikakur och så blir man av med lunginflammationsbakterien. Men om de här lunginflammationsbakterierna är resistenta så blir sjukdomen helt plötsligt mycket, mycket svårare att bota. Och i värsta fall så kan den bli helt obotlig eller till och med dödlig. En sjukdom som har blivit känd för att den just är multiresistent eller resistent, det är sjukdomen MRSA. Kallas ibland också för sjukhussjukan. Och det är en sjukdom som gärna drabbar människor med redan lågt immunförsvar. Och det här då behandlades tidigare med antibiotika, men nu på väldigt många stora sjukhus runt om i Sverige så har vi resistent MRSA, vilket gör att människor då som drabbas av detta har ju då redan nedsatt immunförsvar och har det väldigt svårt att hantera den här bakteriesjukdomen. Ett tänkbart scenario annars är att så kallade mördarbakterier i framtiden kanske blir antibiotikaresistenta. En mördarbakterie, det är en typ av bakterie som helt enkelt käkar protein och äter gärna muskelprotein. Så att får man en sån här mördarbakterie i ett sår till exempel, så blir det stora, stora blödande sår. Och de är väldigt, väldigt svåra att bekämpa ifall man inte har antibiotika. Men det som de flesta länder är nervösa och rädda för idag, det är så kallad multiresistent TBC, alltså multiresistent tuberkulos. Tuberkulos är en sjukdom som vi har haft stora problem med, men som vi med hjälp av just antibiotika har kunnat tränga tillbaka. Men nu för tiden då så har det uppstått då multiresistent TBC, vilket gör att vi har fått tillbaka den här sjukdomen i områden där den tidigare har varit ovanlig. Och många länder är nu rädda och nervösa för att multiresistent TBC ska komma till just dem. Och vad är det då som driver fram det här? Jo, det är ju ökad antibiotikaanvändning. Och hur ser då antibiotikaanvändningen i samhället ut idag? Och då är det så att
Vi använder det såklart inom sjukvården och det är där vi ska använda det. Självklart ska man använda antibiotika när det behövs, men vi ska inte använda det i onödan. I Sverige så tar en genomsnittlig människa mellan 1-3 antibiotikakurer under en livstid. Det varierar såklart. Vissa går genom livet utan att ta en enda och vissa äter flera. Och i Sverige så är det dessutom receptbelagt. I USA däremot så äter man 1-2 kurer per person och år, vilket är en mycket, mycket högre konsumtion. Och i många länder är det inte ens receptbelagt utan man kan till och med köpa det över disk. Detta ökar då användningen av antibiotika i samhället och människor tenderar att käka antibiotika även vid sjukdomar som inte beror på bakterier. Men vi använder det inte bara inom sjukvården utan vi använder den också inom djuruppfödning. Och i Sverige så är det förbjudet att använda antibiotika i djuruppfödning i förebyggande syfte. Man får självklart ge antibiotika till djur som är sjuka, men man får inte ge det i förebyggande syfte till friska individer. Däremot så ser det inte ut så i till exempel Danmark. Där matar man sina djur med antibiotika i förebyggande syfte så att de aldrig blir sjuka och på så sätt ökar produktionen. Detta driver också fram antibiotikaresistenta bakterier och det kan även påverka oss människor eftersom det finns många sjukdomar som går emellan djur och människor. Och en kanske lite bortglömt användningsområde är att man faktiskt besprutar väldigt många grödor med antibiotika. För växter kan precis som människor och djur få sjukdomar och genom att då bespruta stora arealer med grödor med antibiotika så ökar vi användningen av antibiotika väldigt, väldigt mycket. Och det här är till exempel väldigt vanligt i USA och i delar av Asien.